Med fördomsfri blick och intellektuell skärpa gestaltar Gus Kurier både det moderna samhällets problematik och de stora livsfrågorna. I hans böcker är respekten för barnet lika självklar som avståndtagandet från intolerans och förtryck. Kurier förenar djupt allvar och knivskarp realism med värme, underfundig humor och visionära fantasier. Hans enkla, klara och exakta stil inrymmer såväl filosofiskt djupsinne som fjäderlätt poesi. Ja, så lyder nomineringen för 2012 års Almapristagare, Gus Kurier. Och efter att jag har läst några av hans böcker är jag beredd att hålla med om vartenda ord i motiveringen. Jag blev glatt överraskad över hur spännande det kunde vara att läsa barnböcker även fast man är 17 år. Och jag tror att anledningen till att jag fastnade för dem var hans genomtänkta sätt att skriva på och beröra viktiga och allvarliga frågor som man kan känna igen sig i. Och samtidigt blandar han allvaret med humor på ett väldigt bra sätt, vilket är väldigt viktigt tycker jag för att klara av en annars ganska dyster bok. Mm. Jag ska alltså prata om författaren Gus Kurier och hans bokskatt, men först lite allmänt om författaren. Kurier föddes 1942 i Nederländerna och växte upp i en katolsk apostolisk familj som var starkt religiösa. Och skrivandet var en väldigt naturlig del för honom. Men trots att han tyckte om att skriva så var inte skolan något för honom. Han hade det ganska tufft ett tag, men han lyckades klara sig igenom. Och efter det bestämde han sig faktiskt för, ja, tror du eller ej, att bli grundskolelärare. Så ja, något slags intresse för skolan där han ju haft ändå. Författarkarriären, den tog fart 1973 när Kurier gav ut sin första roman. Och den riktade sig då till vuxna. Men redan 2 år senare vidgade han sina vyer och upptäckte barnböckernas värld. Och där hittade han sin genre direkt och sen dess har han gett ut 30 böcker som år 2012 gav honom Almapriset. Gus Kurier är dessutom en väldigt aktiv samhällsmedborgare som gärna tar upp viktiga och aktuella frågor som rör barn. Och 1980 så publicerade han en essäsamling som handlade om just synen på barnet. Och det här är ett tema som ständigt återkommer i böckerna. Gus Kurier har skrivit många barnböcker, men den absolut mest kända och framgångsrika serien är Polleke. Serien består av 5 böcker och den första gavs ut 1999 och blev en stor succé. Och precis som alla andra böcker av Gus Kurier riktar de sig till skarven mellan barn och ungdom, ungefär 11-14 år. Böckerna handlar om Polleke som är en 11-årig tjej och lever i Holland. Och man får följa med henne i hennes vardagsliv och framförallt hennes tonårsproblem. Som till exempel olycklig kärlek, taskiga kompisar, jobbig familj och ja, allt vad det moderna samhället betyder. Och jag tror att anledningen till att serien är så pass uppskattad är för att barnen som läser, de kanske känner igen sig. Eller så är de nyfikna på hur det kan vara för andra i samma ålder. Och Gus Kurier lyckas väldigt bra med att belysa just de här frågorna. Och det gör han genomgående ur barnens perspektiv. Gus Kurier ser barnen som individer med lika mycket egna åsikter och tankar som vuxna. Och han tycker inte att barn ska behandlas annorlunda bara för att de är små, utan deras åsikter ska tas på allvar. Han ger barnen en insiktsfull inblick i vuxenvärlden. Han berör stora och viktiga frågor som till exempel religion och rasism. Och genom att koppla böckerna till aktuella samhällsfrågor ger han barnen en tydlig men enkel bild av den verkliga världen. Och det gör han på ett väldigt bra och tydligt sätt som får barnen att förstå. Ja, efter att jag har läst böckerna om Polleke kan jag säga att jag gärna hade velat läsa dem när jag var kanske sådär 12 år. För jag tycker verkligen att de är jätteintressanta, även fast jag är 17. Och jag kan verkligen rekommendera alla att läsa dem. Och jag menar verkligen alla, för det finns saker i böckerna som även äldre tonåringar och till och med vuxna som ni uppskattar. Så ska ni ha sagostund i klassrummet tycker jag att ni ska ta fram böckerna om Polleke.
och jag garanterar att de kommer uppskattas. Jag hoppas att ni har lärt er lite mer om Gust Kujer och att ni nu tar er tiden att verkligen läsa en av hans böcker. Och som ett smakprov kommer ett citat ur Jag är Pollock, ska du veta. Inte för att det skulle vara så hemskt. Men om en kille först tittar i en sån där tidning och sen tittar på mig, hur ser han då på mig? Jag rodnade redan vid tanken, men strunt i det. Killar är såna, så är det bara. Bilderna har jag hämtat från alma.se och opal.se efter deras godkännande. Och faktan kommer från alma.se och Wikipedia. Tack för att du tittade!